Hej, välkommen till ännu en pratstund med Koffi. Ja, det blir gott med kaffe. Det är kallt ute idag, ruggigt. Jag har värmefläkt här inne, så att det känns bra. Jag sitter skönt i värmen. Jo, nu var det ett tag sedan vi hade våra pratstunder och sådär. Och det är några frågor som har dykt upp, så jag tänkte att vi tar dem så här. Jag tycker det funkar ganska bra. Och jag vill börja med att säga till alla er som ställer frågor och det där. Ställ dem gärna i kommentarsfältet så kan alla andra se också. Och det är väldigt många som varit med väldigt länge på kanalen som vet väldigt mycket saker. Och då brukar ju de oftast hjälpa till att svara. Och det tycker jag är roligt. Jag tycker det är kul när det är en levande diskussion i kommentarsfältet. Ja, ni såg ju shorten jag la ut på fjädrar. Om att det var skrämmande att byta fjädrar på 123. Och jag fick väldigt många mail om det. Det var så här nämligen att folk undrar vad jag har för verktyg. Och det är ju ganska relevant i och med att det var ju hopsmön verktyget när jag filmade. Och det är Biltemas fjäderverktyg till Mercedes. Och, hör och häpna, det passar inte Mercedes 123. Men det är för att hålet i motorrummet där fjädern sitter är alldeles för litet. Men med diamantstift och tryckluftsmaskin så är det två varv och sen går den ner. Jag har sett folk svarva verktyget. Jag har ett verktyg själv som är ett avsvarvat. Det är en millimeter, men jag hellre slipar lite på karossen är bättre. Ja, då ska vi prata lite om de fjädrarna. Folk undrade, du har ju sagt att du har bytt fjädrar. Jo, det har jag sagt och det har jag faktiskt gjort. Jag har bytt fjädrar på den här bilen till... För er som inte har varit med länge på kanalen så är bilen lite svår att hitta fjädrar till. För det sitter en Mitsubishi-motor i, men sitter inte Mercedes-motorn. Så att den är ju lite, den är lättare och den är lättare än en 240. Och jag har ju alltså provat 240 är 4-cylindrar med 300 är 5-cylindrar. 300-motorn är en klump alltså. Och jag har köpt lite olika fjädrar. Sista var ju ett ganska känt märke som absolut inte höll måttet. Och det, de sattes dit för 2-3 år sedan. Och då var bilen plan så här. Vilket jag, det är tufft när de är såhär med dubbla antenn och lutar framåt. Det är jättehäftigt och folk säger det är bara tuffare och tuffare. Ja, men det blir mer och mer oduglig att åka i. Det har stört mig mer och mer att den har blivit mer och mer hopsäckad så. Och det som händer är ju att så fort du åker ett grupp, tjuff, så är det så tar hjularna in i skärmarna. Och sen säger det ju när man svänger skrap, skrap, skrap för att den är för låg. Jag hade nu 6 cm till framvagnsbalken och det är nej, nej, nej. Ja, det ser tufft ut. Men de vägarna jag åker upp på det sättet jag vill använda bilen så det går inte hem. Jag fick inte in mina fingrar så här nu emellan hjul och innerskärm. Och det är ett måste på en Linus-bil. Så nu köpte jag fjädrar till en 300 diesel utan turbo och någonting. Den, ja, 300. Och de ska vara olika tjocklek, men de man kan beställa idag är inte. 240 och 300 har samma tjocklek på fjädern. Och det där, det köper jag inte riktigt. För att de ska ha olika tjocklek på fjädergodset. Till exempel, jag tror till och med att det går att sätta dit fjädrar från 116. Det är förresten Gotte sa den gången en kille att det går att göra så för att få 123 högre. Nu svävar jag iväg lite, men vi kanske ska byta fjädrar bak och prova att sätta dit från 116. Så att när jag drar kärra så att det inte blir så här. Och ja, det kan ni väl skriva när vi ser en film. För jag gjorde ingen film på fjäderbyte fram, för jag tycker det är ganska straight forward. Det är ju ner med verktyget, dra ihop fjädern och plocka ur den. Behöver inte ta den, behöver inte skruva så här någonting om du har rätt verktyg. Det är jätte fel. Det är ganska enkelt, för de är vidriga, de är långa, de är oftast på en 123 som har originalfjädrar som är långa. Så då ser de ut så här, som ett S. Och då får man inte i verktyget. Då måste du stoppa i någonting emellan stötdämparen och bryta fjädern rakt för att få ner verktyg. Ja, nej. Usch. Och jag har förr hållit på med de där klammerna. Fjäderklammer, typ som jag hade på person, stötdämpar på person. Och de funkar jättebra till sånt, men det funkar inte på Mercedes. Så det funkar inte bra alls. Det blir... de är otäcka bara. Ni som håller på med Mercedes framfjäder 123, ni vet. 124 är bättre, men den är ju också lite vidrig. Hur som haver. Nu är de bytta och bilen är hög. Och ja, vi kanske ska byta bak också. De är bytta samtidigt, så de är om 2-3 år de också. Nej, vänta, stopp. Redigeringslinus här. Ja. Det här med fjädrar bak, 123, jag kommer ju svamla på rätt mycket om dem nu. Men det jag skulle vilja veta, jag kommer ihåg förr, då hade jag alltid, köpte alltid blåa fjädrar som hette MAD kanske. Heter de MAD? Är det någon som vet om det går att få tag på MAD, MAD-fjädrar, till en 123 som är blåa?
De var, ja, nästan 100 på att de var blåa. Det kallades för husvagnsfjädrar. Är det någon som vet vart det finns? Eller om någon råkar ha några, skriv i kommentarerna, för då vill jag ha det. För det skulle jag vilja ha, för de var... Mm. Alltså det var ett klipp i fjädringen, kan vi säga. När man åkte bakom kunde man se oljepluggen på tråg ungefär. Nej, kanske inte oljepluggen, men ni förstår vad jag menar. De var det dragigt. Återigen till han som bladdrar så mycket. Men den har ju bara säck ihop bak också. Så att det är inga... Det är inget undantag där. Och jag pratade faktiskt med en kille som jobbar på en bilverkstad. Och han sa att det är inget undantag på det heller. Så för det är alla fjädrar i dagens läge är sådär. Det är inte lika bra som förr. Så nu sitter det gamla, nya NOS-Mersa-fjädrar fram. Får vi se om det går. Tyvärr, fjädrar från 300, vad vart det? Han vart ju lite hög, eller hög. Han är bra i höjd, men han är ju lite för stum. Men det kanske ger sig. Om det ger sig 10 cm i höjd på 3 år sedan de andra fjädrarna gjorde, så ja, då är han ju snart hemma. Det var väl svamlet om fjädrarna, skulle jag vilja säga. För det är precis vad det var. Det var bara en massa svammel, kände jag själv. Men det blir bra. Nu ska vi belysa ett problem här som jag, Linus, nu är jag ren, Linus olja händer kan inte lösa det här, och han vill fråga er. Det finns väldigt många som tittar som kanske spelar dator, håller på med dator och grejer. Jag är ju inte brist på den fronten, kan vi säga. Jag håller på här med mina måttstockar och ja, tänger och skit. Strunt samma där. Jo, det jag vill ta upp är ljudet. När man spelar in en YouTube-film, man redigerar den, då, och sen sparar man den och sen laddar man upp den på YouTube. Det här spelar ingen roll om jag gör det på en läsplatta, mobiltelefon, en dator. Spelar ingen roll om det är en Mac eller om det är en PC. Det är ingen roll. Och sen laddar man upp det här på YouTube och släpper filmen. Då är vissa voice-over-grejer som man gör osynkade. När man tittar kanske på en browser eller en plattform. Och så tittar man på någon annan. Då är det synkat. Så om jag tittar till exempel i min telefon på min egen film. Då kanske ljudet är totalt osynk när jag gör voice-overs. Men när Britta då tittar sen i sin dator. Då är det synkat. Eller tvärtom. Varför blir det så? Är det jag som gör något fel? Antagligen. Men kan man... upplever ni också det? Jag skriver ofta ibland då på filmerna att den här filmen kan det vara så att ljudet är osynk. Och jag har några filmer som är så, och ja, tyvärr. Det kommer ju komma sådana också när det blir så, tyvärr. Men varför blir det så? Varför blir det olika på olika plattformar man tittar på? Heter det plattformar eller heter det olika enheter, heter det ju. Olika, hur kan det bli så? Varför blir det så? Jag vet inte. Och det där är lite... Ja, jag har tänkt mycket på det här. Men nu kommer jag ihåg det. Jag frågar er istället. Den som vet, kommentera varför det blir så. Jag har inte en blekaste aning om det faktiskt. Och nej, jag har funderat mycket på det där. Så att den som kan, den får gärna ta och tipsa mig. Ja, vad ska vi komma på nästa? Jo, Drosk Anders Loppis. Den var succé den filmen och det var väl roligt. Jag sitter och tittar upp här, jag har svarven står här. Ja, som ni förstår så behövde den kärlek. Historien bär den ju med sig oavsett vilket skick den är i. Och jag... tror som många andra har skrivit också och hört av sig om att MK är ett väldigt högkvalitativt märke. Och den känns så. Jag har svarvat några mässingspluggar till en DT jag håller på med. Det är så här, de har gjort en sån här two-stroke delete. Eller tagit bort tvåtaktsoljeblandningen och kör i tanken. Och det var inga pluggar, du vet. Ni vet, det är slangar och det är klippt och det är skruvar. Jag vill inte ha det. Så jag har svarvat som mässingspluggar och pressat i överallt. Och då var det en kanon. Det jag märker med den där som jag inte märker med den andra jag har, de andra svarvarna. Den gula är fullt fungerande, den gröna är ju för övrigt också trasig. Men den går att köra med, men det är därför den är här, för att den är paj. Och det jag märker med MK:n är att den studsar ingenting. Stålet studsar ingenting. Vi har ett annat ljud när det skär. Den går inte att skära lika mycket med dem. Det går inte att ta lika djupt som de andra för den är så liten. Men det funkar ganska bra. Den sitter så att den känns mer kvalitativ. Det var det jag skulle komma till. Jo, det sitter ju en symaskinsmotor på den och jag har en annan symaskinsmotor med pedal. Så jag har lite funderingar på det, för den där sitter inte bra och motorn skakar lite och det var väl därför den liksom, ja, vad det den var. Men nu är den här och den sitter på någon sån här bänkskiva som Britta gjort och fasa kanterna och vi har gjort det. Den är så pass liten så den vill jag inte ha fastmonterad någonstans. Den vill jag kunna ta fram och sätta mig här vid mitt kontor och svarva. Små bussningar och grejer och ja, rolig, jätterolig och återigen. Jag måste lära mig det där, så att jag vill gärna lära mig. Och det är möjligt att det tas med i några filmer och vill läras ihop, men ja, det vill jag lära mig. Bubblan, nu kommer det, bubblan. Jo, min folkabubbla har ju gått så där. Den har ju surat sig allting. Sen gjorde vi sista filmen nu med luftburken och det. Vad har hänt sen dess med bubblan då?
Har det funkat helt felfritt? Ja. Den har gått perfekt. Man kan åka sakta, man kan åka lugnt, du kan segdra på växlar, du kan liksom ligga 60 på fyran och ja, kliva på sakta, inga hostningar, ingenting. Det funkar klockrent. Det var en kille som skrev att tänk på att ormbot är gjort för att avgasen ska försvinna samma fortare och då måste det även komma till mer luft. Det kanske är så. Jag är inte riktigt fan av det där, men med öppet filter, raggafilter. Är det någon skillnad på ljudet då? Nej, det är faktiskt ingen skillnad på ljudet. Den låter exakt som innan. Och den har ju inte riktigt rätt bubbla sound ändå. Den låter ju som att den är fruktansvärt potent. Den är ganska potent, inte nu som förr då. Den var bättre när den var påvriden. Nu är den ju nedställd då. Men nu kan man ju också använda den på ett annat sätt. Det gjorde inte så stor skillnad på soppan när du måste ställa ner den. Den liksom, det är samma. Så det funkar bra med det. Vi får se om vi gör något mer åt det eller om vi kör så där. Den enda gången den inte fungerade så bra, det var när den hade slagregnat in i motorluckan och rakt ner i luftrenan. Då var det segt att starta. Men då gjorde jag så att jag spärrade gasen på fullt så fick han stå i solen i en dag. Och sen startade han ju, för det var vatten i för gasen och sådär. Så att det har faktiskt funkat riktigt bra. Så det var roligt. Ja, sen har det varit några frågor om han och magen. Om pipan på hand och magen nu, jag är nöjd med den. Utseendemässigt, ja. Ljudmässigt, det bidrog till lite högre ljudvolym i hytten, det gjorde det. Och det är ju ingenting som egentligen hade behövts på den där bilen, kan vi väl säga. För den, det räckte med den. Det räcker med motorn som sitter där mellan sätena och bara skriker hejdlöst. Men den har gått bra, den har varit, tänkte säga pigg, men det är svårt. Men den har varit stark, villig att gasa. Så det har funkat, det där med mindre stopp där, och det var det som var hela fel på det, så det känns jätteskönt då. Ja, det var väl de raka frågorna jag har fått som jag har svarat på just nu. Så det har varit väl inte så många frågor den här gången. Det är lite olika det där. Det kommer ibland mycket frågor, ibland kommer inga frågor och sådär. Och ni gillar ju bläsen, när jag mäcker med bläsen. Och har vi någon mer grej på gång med den bläsen? Jag vet inte just nu, men vi har lite på gång med en grön skeva pickis som kommer att komma på kanalen. Det är både glada och roliga. Nej, det är inte. Det är både roliga och tråkiga saker med den som kommer att komma. Så det blir lite skeva blir det. Jag smyger in lite skeva nu, får vi se hur det går. Och många gillar det ju också där. Men huvudsakligen är det ju, ja just det, huvudsakligen är det ju person, tänkte jag säga. Och det är ju det. Många har frågat om vad kommer hända med person. Jo, nu ska jag tänka här. Vad ligger i pipelinen som man säger? Jo, det är ju stänkskydd bak som ligger i pipelinen. Det är lite bromsfix. Det är sådär allmänt serviceunderhåll. Och jag har nog valt att ta med... Nu kommer jag på en annan sak som många har nämnt. Jag har valt att ta med lite enklare mek också med den. För att jag tänker att det kanske är många som vill titta på det också. Jo, det, ibland får man ju med när man har lagt ut en film. Du missade den grejen. Du drog aldrig den bulten och du drog inte skruven. Du drog aldrig de grejerna och du gjorde inte den grejen. Du tejpade inte den kabeln. Nej, alltså så här är det ju. Om man nu spelar in vloggar som jag gör. Jag vill ju inte ha dem superlånga. Om jag har 3 timmar filmmaterial så ska jag försöka få ner det där till en halvtimme. En timme har vi haft för mycket då. Men jag ser ju att tittarintresset tappas ungefär efter 30 minuter. Så att jag har lagt mig runt 20-30 minuter. De blir så långa som de blir. Jag tänker inte dra ut på det, jag tänker inte korta ner det så mycket. Men jag kan inte ta med varenda skruv, varenda buntband jag drar. För då blir det ju, om jag ska dra 20 buntband på en ram, säger vi till exempel. Och då har jag med ett buntband. Då tar jag tyvärr för givet att ni förstår att jag kommer dra alla buntband på ramen. Men så att, tyvärr, det kommer vara så att det kommer ibland se ut som att man missar saker. Och det händer ju att jag missar saker också, absolut. Och det, ja, det händer. Slangklammer och sånt där. Nu kommer jag in till en anekdot här som inte var denna värld, men det ska vi ta snart. Men den här prosten blir lång, känner jag. Så att, jo, det kommer inte. Allting kommer inte alltid hamna på film. Nu ska jag ta en klunk kaffe med John Deere-mugg här, för att John Deere kommer också på kanalen förresten. Det är gött, det är värmen. Jag sitter gärna en stund till. På något sätt så... Det här ska jag inte prata om heller. Ja, på något sätt, det här kontoret här, de här grejerna här, jag kan sitta och pyssla, det ger mig ett lugn, ett inre lugn. Och jag strävar efter det. Jag strävar inte efter största garaget med snyggaste billyften. Jag strävar efter att få en mental hälsa här, och det går väldigt bra. Och det är jag glad över.
Mycket tack vare den bästa som finns, och det är Brittan som ställer upp och fixar och donar och har mycket bra idéer. Det jag skulle komma till var faktiskt att det var det med att glömma saker. Jag, Linus, skulle ge sig på det här i början av Linus 6,5 liters karriär. Nu är det skeva 600 TD igen. Det var så att jag hade då läckt vatten emellan blocket och kamkedjekåpan, bröstkåpan. Och då, det är ganska mycket riva. Du ska riva den i hela bröstet och allting. Och jag gjorde den operationen och det gick bra. Bytte kamkedjan som också var slapp där och bytte packningar och allting sånt. Och limmade dem med Permatex. Så ni vet, verkligen tok seriöst. Men sen började det där, ja, det gick bra. Och jag körde ut bilen och det gick fint. Och den startade ju, det var en helt annan bil med ny kamkedja. Och jag hade då ett jobb i Nyköping, jag skulle klippa en gräsmatta. Åker in där och så klippa gräset och ställer mig och parkerar bilen. Och kör av gräsklipparen, jag hade åkerklippar på flaken med långa ramper. Och börjar klippa och ser att det börjar droppa under bilen. Och bara, Och du vet känslan när man har lagt ner så stort arbete på en bil och man satt och tvättat rent och grejer. Den hade väl gått 40 000 den bilen då. Men nej, jag har lagt 3 dagar på det här jobbet för att göra det här snyggt och fint. Och gjort varenda grej och dragit allt. Och, ja, nu har jag misslyckats. Jag kunde inte släppa det där, så jag var bara stänga av klippan och gå och titta. Och jag hittade ju inte vad det var. Men det hade ju försvunnit lite vatten, så var det. Så jag hällde lite mer vatten och... turen jag hade då var ju att som vanligt så var det bara rent vatten. För jag kör bara rent vatten direkt när jag gjort och sånt här och spolar alltid. Det här var på sommaren då, i och med att jag klippte gräs. Och det började läcka mer. Och det började läcka mer. Och mer och mer och mer och mer och mer. Och när jag stod på tomgång så började jag forsa bakom vattenpumpen. Så jag tänkte nej, inte igen. För den där vattenpumpen sitter bakifrån i bröstkåpan. Ja, det är lite krångligt, eller krångligt, men det är lite skruvat. Det är inte så på en B20. Sen visade sig att det sitter en kort slang mellan vattenpumpen, tror jag det är, och termostathuset. Man kan kalla det termostathuset, det crossover-röret. Jag hade inte dragen under slangklamman, så det var bara dra den. Den satt där så fint, men den var odragen. Så jag kunde dra den. Så man glömmer. Det gör man. Och speciellt med sådana stora projekt. Om man till exempel har skaffat en moppe i kartonger och ska sätta ihop den. Och då gäller det att vara jäkligt fokuserad. Ja, och för första provkörningen, du får alltid justera någonting. Så att det kommer du inte ifrån. Moped, just det. Ni har önskat mycket moped vissa. Och ja, jag sitter och tittar på en här just nu. Och jag kan vrida kameran sen så ni får se lite. Jag kan vrida den nu. Om ni håller i. Det är inte Britta. Där står han. Och det är ju en Nymans verkstäder som... ja, allmänt sliten. Så det blir en Rat-moppe. Scrap art kallade jag det först, men det heter nog Rat idag. Rat-moppe blir det. Jag plockar av den skiten jag har och försöker få ihop en fungerande moppe. Och jag har provåkt. Men det gick där. Ja, strunt samma. Det var väl det jag hade att prata om. Och många just det, var någon som frågade om den här gamla godingen, vad det här var. Och det här är ju en, som står här på bordet. Det här är ju en, den här satt i 124 jag hade. Det är en realistisk scanner. Fungerar den? Nej, det gör den inte. Den funkar inte. Nej, nu ska jag fortsätta pyssla med någonting här i min ensamhet. Och vad blir det då? Det kan bli min Valesco, heter den så. Valesco ångmaskin jag hade när jag var liten. Jag har hittat den igen. Hos min farmor. Och den är inte så fin när han legat där i en bod. Så att då det fattas grejer. Så jag ska försöka tillverka grejerna där och plocka ihop. Ja. Hur som haver. Jag dricker klart mitt kaffe här i värmen. Och önskar er en fortsatt trevlig dag. Hoppas den här pratstunden gick hem hos några. Det är många som önskar pratstund. Och det kommer väl ibland sådär någonting. Sen är det här lite. Ja, ni orkar lyssna nu får ni lyssna lite till. Det här med filmsläpp. Nu fick jag frågan. Kommer du alltid köra fredag söndag? Nej. Det tror jag inte jag kommer göra, men det har blivit så. Och det beror på lite livet. Nu funkar det att göra så. Men kommer det vara så att det kanske bara funkar med en film i veckan i fram? Man vet ju aldrig. Och då kanske det blir en film och då kanske det blir en annan dag. Eller kanske det blir, vi har pratat med den här Britta, om jag skulle släppa mer sporadiskt istället. Tyck till om det. Jag tror de flesta verkar ju titta liksom oavsett vilken dag det är. Så att, men ja... Så det var någon som frågade om det. För han skulle starta en YouTube-kanal och ville veta hur jag tänker. Och jag har ju aldrig tänkt någonting. Jag har ju bara kört. Och det har ju funkat. Så gör så. Kör bara. Nu är det färdigt. Nu har ni fått skavsår i öronen. Och jag har ju skavsår i käkarna. Och jag ska ju gå in och äta med Britta. Det ska bli gott. Det är ju mina 3 stora mål varje dag. Är ju frukost, lunch och middag. Tack så mycket. Vi hörs och syns. Hej.